kompis. Hej. Hej. Sitta här. Jag lägger det ner. Så att. Hejdå. Gussi gussi då. Hej på allesammans och välkomna till en ny vlogg. Idag är det söndag och vi har precis varit på Bay Street Shopping Center. Och jag köpte mig ett par byxor för att jag hade ju bara med mig ett par långbyxor hit. Och det är lite kallare än vad vi hade hoppats på. Så jag har köpt mig på byxor och nu ska vi gå tillbaka till hotellrummet igen. Och byta om och så gå på toa och så. Sen kanske vi ska åka till Medina eller till en nya Valletta. Jag vet inte riktigt. Så vi får se. Så där nu har jag bytt om och jag satte faktiskt på mig mina nya byxor. Så här ser de ut. Och jag måste säga att jag är faktiskt väldigt, väldigt nöjd. Och jag köpte dem på en affär som heter Terranova, yes. Och de var på rea, vilket var superbra, så jag betalade 150 kronor. Jag tycker de är asnygga. Yay! Nu sitter vi på bussen till Valletta. För att vi skulle åka med bussen till Medina, men tydligen måste man vinka till alla bussar här om man ska åka med. Så att den bussen till Medina åkte bara förbi oss. Och Robin och Sara och Lisas föräldrar satt redan på den bussen som åkte förbi oss. Och nästa går liksom en timma, så att vi känner att det liksom inte är värt att sitta och vänta liksom en timma, så att... Eller om vi åker till Valletta, borde inte den här bussbiljetten funka till Medina? Medina? Kanske, vi kan se. Det är typ där det känns att åka buss här. Oh, det kändes verkligen som att vi skulle typ krocka eller köra av vägen eller bussen skulle gå sönder eller någonting. Med de här jättesmå vägarna och de kör inte sakta kan jag säga. Men nu är Medina ju typ en av Maltas äldsta byar. Så det är jättegamla byggnader här, så jag tänkte jag ska ta med er runt lite här. Det blir väl kul. Hej kompis! Hej! Ja, hej! Nu är vi faktiskt på väg till hotellet igen och så var en kompis. Det är samma katt som vi hälsade på innan. Vi åt bara på det här stället, det gamla Medina. Och sen gick vi och kollade in gammal kyrka och lite på de här andra gamla byggnaderna och så. Hej då kompis! Gå han! Hej då! Han går och lägger sig där. Så nu ska vi bara hem och ta det lugnt lite på hotellrummet innan vi ska gå ut och äta igen. Jag tror att Lisas föräldrar var och bokade bord nu på en restaurang som jag tänkte äta på igår. Men det var helt fullt, så att de ska boka rum där. Eller rum, de ska boka bord. Titta vad fin bakgrund. Hej. Vill du inte mer? Hallå, här är jag. Hej kissen, blockera alla kameran. Nu kommer. Hejdå. Hej. Tja. Bara katten. Mår du bra? Nej. Den mår inte så bra idag. Hejdå katten. Hejdå kissen.
Hejdå. Var det så bra? Åh, oh, vad skönt. Alltså, vi kan inte lämna den här kissen. Vi har redan sagt hejdå, men vi vände. Vad söt. Hejdå. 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 Nej, du vill följa med oss. Ska du följa med oss nu? Men det är klart att du ska följa med. God kväll på allesammans. Nu så har vi precis varit ute och ätit med de andra som vi är här med. Och jag åt en barbecue-kyckling. Det var helt okej faktiskt. Så vi tänkte helt enkelt att jag ska avsluta vloggen här. Så kommer ni få följa mig imorgon till en ö som ligger precis utanför Malta som heter Gozo. Vi kommer åka ut med en buss en hel dag. Så vi kommer vara borta från klockan 8 till cirkus klockan 6. Så det kommer bli en lång dag. Klockan är strax efter 10 nu så att vi ska sova. Och det kommer bli kul faktiskt att åka till den här ön. För att de har ett azurfönster. Som det är ganska känt för. Och jag och Lisa har verkligen sett fram emot att se den här. Dock så har det rasat. Det rasade i mars det här året. Men det ska bli kul ändå. Alltså, det är väldigt mycket filmer och serier som har spelats in där. Bland annat Game of Thrones. Sen är det ju vissa andra. Serier och även filmer som har spelats in på Malta. Vet dock inte om det är just det här surfönstret som har varit där. Men jag kollar upp lite. De har ju en av världens största vattenbassänger. Alltså vattentank. Två bassänger. Mm. Som de använder för filmer. En för att spela in på vattnet och en under vatten. Under vatten ser ni med. Precis. Så det är ganska känt det här. Och det vore sjukt kul att se det. Mm. Så det ser jag jättemycket fram emot. Men alltså sådana filmer som har spelats in här i Malta är bland annat Troja, Gladiator, en episod av Hajen, Pinocchio och lite sådana andra serier och även filmer. Pinocchio? Pinocchio. Sa jag så? Pinocchio. Pinocchio, men jag är trött, okej. Okay. en episod ifrån filmen Urka. Hur fan säger man? Urka. Så alltså det ska vara kul att få se det här. Den här ön. Gozo. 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 Yes. Så jag får tacka att ni har kollat på den här serien. Så klockan är över 10. Vi är trötta. Ja, vi syns imorgon och då åker vi på äventyr.